Hej, idag är... Det hörs inte, jag har precis tagit nässprej. Jag har blivit genomförkyld. Det är väl en bra dag att vara hemma och sörja det amerikanska valet, antar jag. Och ladda för att ikväll åka över och trösta min svärfar lite som är amerikan och obviously inte röstade på Trump. Men för att pigga upp lite, dags att öppna en del paket som har kommit hem. Coffee Vine, alltså jag älskar ju såna här prenumerationstjänster. Det kanske är, det känns som att det är typ så här det jag säger varje gång jag öppnar paket. Jag älskar prenumerationstjänster, men jag gör det. Jag tror att det dels är därför att det är kul att överraska sig någonting. När jag var liten prenumererade på Kalle Anka och Company. Man visste varje fredag så låg den här tidningen och väntade hemma. Det var, men det blir liksom som en liten mini-julafton. Det här är väl det vuxna sättet att ha istället för att ha en serietidning. Så prenumererar jag på kaffe. Ja, det håller inte riktigt heller. Men, ja. Åh, jag hör hur det låter här inne. Hur mycket har jag beställt? Jag vet inte. Jag lägger en länk till alla de här ställena i beskrivningen under filmen. Okej, ni får se först. Jaha, men det här var inte så svinigt. Coffee Vine är den europeiska. Det här är, nu vet jag vad det är. Det här är från Holland. Här har vi Ritual. Det här är då ett kaffe från Costa Rica. Ja, alltså mitt uttal. Oops. Biff to Godina, etiopiskt kaffe och ett honduranskt kaffe som har passerat den gode Per Nordbys skillade lilla kafferosteri. Handpicked with love by coffeevine.com. Åh, titta, och så en liten sån här kaffeguide. We're proud to present to you our delicious October 16 coffee box. As always, we hunted down, sniffed, slurped and scored the finest and most delicious coffees we could find. And now you're ready to enjoy the fruits of our labor. Det här, jag ska testa ett kaffe lite senare. Jag ska öppna något paket till, sen ska vi testa något kaffe. Det här har ingen aning om vad det är för någonting. Avsändare, veteranstöd, rapid reaction. Jag vet precis vad det här är. Kolla, årets utan tvekan coolaste pepparkaksform. Och för den som inte känner igen den här, nummer två, så är det här en klassisk sisu. För oss som har gjort utlandstjänst så är det här ett av de, ja, men det som signalerar liksom våran trygghet. Ett av de trupptransportfordon som är fantastiska i den svenska fordonsflottan. Det kommer att bli militärnördiga pepparkakor alltså i år. De här har de sålt till förmån för en Facebookgrupp som heter Veteranstöd Rapid Reaction. De hjälper veteraner, alltså militärer som har gjort utlandstjänst och som av olika anledningar har det tufft ekonomiskt. Många har det därför att man lider av sviterna efter sin utlandstjänst. Oftast ja, då trauman man har varit med om och liknande som gör att man har svårt att liksom kanske komma tillbaka till den vanliga samhälleliga funktionen. Det här är en grupp som gör mycket konkret nytta. Och vad de gör är att de samlar in pengar när det är kris på allvar efter att ha gjort en ordentlig genomgång. Jag tycker att det är ett fantastiskt initiativ. Jag har själv varit med och skänkt till flera insamlingar. Många gånger så går det så pass snabbt för dem att få in pengarna så man hinner inte riktigt med. Men de har också en buffert man kan skänka till. Det börjar närma sig juletider. Det vore kul att göra någonting mer för dem. De här är fantastiska. Jag börjar med att lägga en länk till Facebookgruppen Veteranstöd Rapid Reaction i beskrivningen här inunder. Gå in, haka på, hjälp till. Det är ett schysst sätt att betala tillbaka för den uppoffring som de här männen och kvinnorna faktiskt har gjort för allas vår liksom tryggade omvärld. Vad har vi här då? Ett helt vitt kuvert. Avsändare Sara i Gustavsberg. Oj, jag vill dra på trissan. Syns det någon form av likhet med det här eller? Vad i hela... Hur... Jag är ju så usel på att rita själv. Jag skulle inte kunna rita en streckgubbe än som mitt liv hängde på det. Men det här var ju helt galet. Jag kommer ladda upp det med Instagram-konto inom kort som heter quenty.art. Alltså, jag lägger en länk till hennes Instagram-konto här inunder. Sjukt, vilket bra porträtt. Ser jag inte också lite yngre ut här? Tusen tack! Den här åker upp på väggen i nya provköket när det är dags för inflyttning. Nu vill jag ha kaffe. Ska vi se. Hej, kolla här! Kaffe! Schysst! Det här är från Untis i Ljusdal som är ett arbetskooperativ. Tusen tack! Det här ska bli... Jaha, doftar gott. Kåken är i bryggan ikväll. Det här blir smarrigt. Kaffedags! Jaha, vilket börjar med då? Det är Ritual. Och det här var ju jätte... Det här kommer bli ett favoritkaffe.
Prenumerationslåda nummer 2, Tokyo Treat. Det här är så roligt för det tar lite tid för den här att komma fram. Den här skickades då alltså 28 september. Jösses, med vanlig frakt så tar det alltså 3-4 veckor. Kolla det här då. Vad betalar du för den här då? Jag minns faktiskt inte riktigt. Jag kan skriva upp det, jag länkar till mig också förstås i beskrivningen under. Hot Carnival. Det här blir en egen film att testa. Det här gör jag inte nu, då kommer jag föräta mig totalt. Det här var sjukt kul. Vad har vi här då? Inslagen i silvertejp, det ska man ha cred för. Man ska alltid ha silvertejp med sig. Alltid. I bilen, i ryggsäcken, i väskan. Det känns som en flaska. Unique collaboration between Lindemans and Mikkele. Breaking the mold among existing beer styles. The brewers combined efforts to craft this old... Vad i hela helsike är detta? Alkoholfritt, är det det? Nej, det är det inte. Det är... 60%, 6%, 6%, okej, okay, hanterbart. Men vem är det som har skickat den här? Jag blir helt stressad. Finns det inget brev med i? Nothing, ingen avsändare, ingenting. Jo, här. Daniel i Spånga. Daniel i Spånga. Om du ser det här, skriv en kommentar. Berätta, vad är grejen? Vad är jag inte får göra fel? Det här måste vi testa sen. Tusen tack. Gud, så roligt. Flytande regnskogshonung. Jag älskar ju svensk honung. Svenska biodlare bidrar till inte bara att ge oss god honung. De bidrar också till att hålla blommor och landskap levande. Utan de skulle inte ha så bra pollinering som vi har idag. Och ni får faktiskt ursäkta mig med hela den här grejen med att man inte ska stjäla binas honung. Jag kunde inte bry mig mindre. Det är sånt trams. Paranötsolja. Uff. Jag gillar ju paranötter. Det var en av de få nötter jag gillade när jag var liten. Och de tog alltid slut i den här nötblandningen som man köpte hem till jul. Som ingen sen åt upp för. Ingen gillade hasselnötter på den tiden. La Candona, flytande regnskogshonung. Och åter då till biodlarna. Det är klart att jag i första hand vill köpa svensk honung. Men det är ju kul att få testa från andra delar av världen också. Man behöver ju liksom inte bli fascistoid. Bra smak i den. Frisk. Lite karamelligare i tonen än vad den vanliga svenska honungen är. Men ja, jag är också lite förkyld. Så att, jag lägger en länk till den här i beskrivningen. Slutligen. Nu ska vi se, ska jag flytta på kaffekoppen här. Så vet jag vad som kommer hända. Det här, det är typ min 40-årspresent till mig själv. Jag beställde den här för 3-4 veckor sedan. Och vad det är, kolla nu ska ni få se. Det är en ryggsäck. Men det är inte vilken ryggsäck som helst. Det här är en kompanjon. Det är en tyskt företag som tar fram den här. Och alltså, ska vi börja prata ryggsäcksmaterialnörderi, då har vi de här nått någon form av peak. Här är det skinn och läder i en fantastisk blandning. Dels så sitter den ju som en smäck på ryggen. Den doftar österrikisk lederhosen romantik. Jag vet hur det kan låta. Och sen så har den ju liksom, varenda sånt här fäste sitter ju med, kolla de här beslagen här till exempel. Eller kolla det här. Här framme. Fatta hur brutalt coolt det här är. Lyssna på den här en gång bara. Alltså, och sen kan man rulla upp den här. Och all det här tyget, det är liksom alldeles infett. För att det ska liksom motstå väder och vind. Och här nere kommer man ju åt grejerna snabbt då. Och det finns lite små fack och sånt här för typ minneskort och grejer. Och sen här, då gör man ju så här då, att när man ska öppna den. Och så lyfter man på locket. Ja, och sen här då så har du plats för minneskort. Du har plats för lite kablar. Här får du ner laptopen. Och sen så här bygger man ihop sina egna fack då. Med de här små plattorna som det brukar vara i så här kameraväskor. Och så tänker man på att det man vill kunna komma åt ifrån toppfacket. Det lägger man här och så bygger man på. Alltså det är så... Åh, jag älskar sånt här. Den är så snygg och den är så smart. Och den är så bra på alla sätt och vis. Du kan förstås hänga grejer under den så här. Här på sidan så har du för att kunna sätta dit ett stativ. Aha, och jag tror banne med att jag också fick med de här. Som inte är en del utav någon superhjälte-outfit. Vilket det ser ut som att det kan vara. Utan det istället så är det ett fäste här. Man kan beställa dit en termos eller någonting. Ett till litet fack här fram till. Med ytterligare små fack inuti. Och den här är lite så här hård just nu. Bara för att den är helt oanvänd. Den kommer mjukna med tiden.
Åh, vi kommer bli så bra vänner jag den här ryggsäcken. Det här var paketskörden den senaste veckan. Tycker du att det var kul, tryck gärna på like. Har du några frågor kring något av grejerna, skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar, så gör det. Nu har jag på att gå ut kaffet i alla fall. Det är ju inte sant. Hur klantig kan man bli egentligen?